Hej, Rickard Grip, förbundskapten för längdlandslaget. Vi är i Torsby för, ja, jag vet inte vilken gång i ordningen. Vi har varit här väldigt många år och vi trivs väldigt bra här. Solen brukar ofta skina, ofta härligt väder, vilket gör att vi trivs väldigt bra här på Valbergsängen och sporthotellet där. Servicen med maten och personalen som är runt omkring är oerhört bra och närheten till tunneln. Alla andra faciliteter med gymmet, den fina rullskidbanan och de fantastiska backarna med Tossebergsklätten på fjället gör ju att Torsby är en riktig pärla för oss i längdlandslaget att kunna vara här och träna. Sen känner vi verkligen att vi blir väl omhändertagna och vi blir väl bemötta av de som jobbar runt omkring som verkligen vill vara med och supporta oss att skapa de bästa förutsättningarna för att vi ska kunna förbereda oss på ett bra sätt och göra bra resultat i vintern. Marcus Hellner heter jag. Och du är i Torsby på läger. Precis. Hur känns det att vara i Torsby? Jo, det känns bra. Det är ju lite återkommande läger för oss. Och det är väl typ 11:e gången man är här nu. Förutom skidturen då, vad gör ni annars? Nej, det är ju löpning och rullskidor såklart. Styrketräning. Igår så körde vi på Håfjället. Och vi brukar ju söka oss till de här lite rejälare backarna. Så man får svettas där lite grann. Det är bra träning så, det är bra. Hur känns formen? Ja, det är väl hyfsat. Det är inte något, inte direkt supertopp, men det är väl där det ska vara egentligen. Man är ju i en ganska tuff träningsperiod och tränar mycket och då brukar inte formen vara sådär kanon direkt. Hej, jag heter Anna Hag och är med i det svenska längdlandslaget. Jag var här i Torsby första gången 2006 när vi gick in i skidtunneln, så jag har varit här x antal gånger. Och jag tycker att det är lika kul varje gång. Snurra några varv i tunneln har jag ju gjort, men just terrängen runt omkring och springa, det är riktigt, riktigt bra. Vi körde en hockeystur i morgonen och det känns i benen. Så jag tycker om att vara här i Torsby när man både har skidåkningen och sen den här härliga miljön runt omkring. Så hit kommer jag definitivt komma tillbaka flera gånger. Hej, mitt namn är Victor Thorn. Just nu är jag här på läger med svenska A-landslaget i längdskidor. I Torsby är det jättebra träningsmöjligheter och det är just därför jag väljer att gå kvar här. Man har skidtunneln, man har Hofjället, man har bra löprunder. Det finns alla möjligheter till att träna bra här och det är just därför jag vill lägga ett läger här för att det är så himla bra att träna här. Hej Torsby, jag heter Ebba Andersson och är här och tränar med längdlandslaget. Det är första gången som jag är här och tränar. Men jag har verkligen blivit imponerad över de fina träningsmöjligheterna som finns här. Med skidtunneln och väldigt fina barmarksförhållanden. Som till exempel Tosseberg och Håfjället. Så gör som oss, kom hit och träna i Torsby. Det är verkligen fint och jag tror inte att ni kommer bli besvikna.